Och jag är så glad att få välkomna Lisa Ekdahl som morgonens musikgäst. Välkommen hit! Tack så mycket. Du har spelat för oss redan, du ska spela lite mer. Men det var 11 år sedan du spelade och sjöng på svenska. Ja, och det är så länge. Ja, vad har hänt? Det har hänt massor med saker i ditt liv under de här åren. Ja, det har det verkligen gjort. Och jag har varit väldigt mycket utanför Sverige och spelat. Och jag har haft ett franskt skivbolag, Sony, i Paris. Och sen så har jag en bokare i London och sen har jag åkt runt i Europa. Men nu är jag i Sverige på alla möjliga olika sätt. På turné och album på svenska. Och... Ja, hur känns det? Jag tycker att det känns helt underbart, faktiskt. Ja, hur mycket fransk är du och hur mycket svensk? Nej, jag är ingen fransk alls. Jag är bara... Jag är bara väldigt svensk, men jag har arbetat utanför Sverige väldigt, väldigt mycket. Fast du säger att du passar ganska bra i Frankrike. Ja, jag passar väldigt bra. Vad är det som är liksom... Jag är pytteliten. Aha, det måste ge man i Frankrike. Ja, här är vi långa. Långa, ja. Grova. Jag har storlek 35 i skor. Nej, men jag vet faktiskt inte vad det är som gör att det fungerar väldigt bra för mig där, men det gör det. Men vad gav det dig att börja skriva på svenska igen då? Det är så otroligt mycket, för det som hände var att jag längtade plötsligt efter att skriva musik på svenska och vara en del av det som händer här, i det musikliv som händer här. Efter att jag hade blivit bortlockad med en det ena en det andra, kanske på Korsika eller Istanbul eller Paris. I 11 år visade det sig att jag hade blivit bortlockad från det här jag har här. Men plötsligt blev min längtan så stor och jag hade ett hem i Portugal. Så stod jag och började titta på YouTube på gamla 60-talsklipp på svenska grejer som Barbro Hörberg och Monica Zetterlund och sådana saker. Stod jag och tittade så kände jag att det var någonting jag längtade efter så mycket. Och det var inte alls så svårt att lista ut vad det var, utan det var ju allt det som jag har här. Och just då i den vevan så fick jag frågan om det här Så mycket bättre TV. Och förut jag tyckte jag aldrig i livet, verkligen jättesvårt. Och så plötsligt tyckte jag att det var ganska logiskt att vara med i Så mycket bättre TV. Så jag gick från aldrig i livet till att tycka att varenda millisekund var så otroligt givande och rolig faktiskt. Och sen album. Började skriva på ett album i den här vevan och nu är jag ute på turné. Ja, men när vi såg dig så visade du ju upp en bild. Ja, där är du. Ha, ha, ha. Hur mycket dricks det i de där programmen? Alltså, i vår säsong så dracks det ju väldigt lite på grund av flera saker. Men jag tror mest av allt Fred Warlings bortgång. Mm. Att det var liksom, ja, vi är ju glada och så, men vi är ändå... det var ganska känsligt också. Vi var ganska samlade någon gång varje dag. Och det var för att varje dag så kom det då en av Freddys tolkningar. Mm. Så det var väldigt samlande. Och sen, ja, Tommy, nykter alkoholist, han ville alltid äppeljuice. Ja. Alla tyckte det var så smarrigt med äppeljuice. Ganska skönt kanske, man tog sig in lite lättare. Men du, det här programmet gav ju, tycker jag, en bild av dig som inte du riktigt har visat offentligt tidigare. Mm. Kanske lite radikalare, lite fräckare. Fräck? Jag tyckte det var så snäll. Ja, men är det du som har utvecklats eller är det vi som inte har fattat grejen innan? Nej, men jag tror att vissa aspekter av mig passar väldigt bra i tiden nu. Att det inte är jag som har förändrats så mycket. Utan att mer vissa aspekter av mig helt enkelt är väldigt synkroniserade med det som händer nu. Till exempel min den här mer feminina, feministiska, tredje vågens feminism. Den är ju väldigt rätt just nu. Att alla nappar väldigt hårt på den. Feminism. Men som jag ser det så har det varit så, eller som många av oss ser det, att när feminismen blommade väldigt starkt på kanske 60-70-talet, som när min mamma så att säga stod på barrikaderna, då var det ändå att kvinnor kom ut i arbetslivet, det hade inte varit så på 50-talet på samma sätt i alla fall, i samma utsträckning. Då tvingades kvinnor anta manliga koder för att passa in i det här arbetslivet. Och nu är vi över den fasen utan vilka uttryck som helst manliga. Var det verkligen så? Är inte det lite av en myt också? Nej! Ja. Va? Det är inte alls en myt. Det var ju väldigt mycket en anpassning efter den värld som redan var etablerad. Mm. Som var manligt kodad. Men nu är det helt på väg bort. Nu är det nästan tvärtom att... Eller jag känner mer och mer att vi transcenderar kön och att vi kan välja vilka koder vi vill. Mm. Och det är det jag tycker är så härligt. Men läser du nämnde Barbro Hörberg som är gammal. Hon skriver den här Sommarön. Mm. Som handlar om en
bitter kvinna som är ensam på en sommar även att mannen är inne och jobbar på banken. Ja, den i stan. Ja, den är så bra. Men du har sagt att du började skriva på svenska för att du ville skriva in dig i den svenska låtskatten. Har du inte redan... Hjälp! Har jag sagt det? Det låter ju jätteförmätet. Ja, men jag tänker, har du inte redan gjort det med Vem vet? Ja, men Vem vet är ju en sån där låt som förföljer mig. Jag är så glad för det. Det känns så hedrande att ha en låt som bara följer efter en var man än går. Men de här 11 åren när jag varit utanför Sverige, då har ju Vem vet inte alls galopperat efter på det där viset. Faktiskt. Och vi är ju lite stolta, för du breakade ju den låten här i Nyhetsmorgon. Ja! I allra början, och vi måste titta på det. Ja, men gud, det vill jag göra. Jag tycker inte man behöver vara så jävla bra. Jag tycker inte det är primärt. Det är därifrån det kommer. Att det är inte viktigt att visa. Nej, jag tycker det är viktigt att man gör någonting som känns ärligt och uppriktigt. Och det är ju bra, men jag tycker inte man behöver... Nej. Ja, du fick inte höra låten. Men nej, men det där var ju lika roligt. Ja, hur känns det där? Jag tycker bara att... Du ser... Du undrar så här, åh, vad har hänt med dig? Men det är ju exakt, jag säger bara, jag tycker inte det är så primärt att vara så bra. Det är viktigt att vara ärlig, och det är ju bra då i sig. Det är precis samma person, det är bara nu som folk nappar lite hårdare kanske. Men jag har ju läst en massa gamla och nya intervjuer med dig inför den här intervjun. Och då får jag en känsla av att det är någon slags pågående skav mellan dig och andras bild av dig. Är det bara som jag inbillar mig, eller håller du med om det? Vet du vad jag tror? Jag tror att alla vi som är offentliga personer har ett skav mellan vår egen upplevelse av oss själva och hur andra uppfattar oss. Eller kanske alla människor har det. Och att den blir lite amplifierad för oss då, som är offentliga dessutom, att det blir lite ytterligare av det. Men egentligen en sak som jag är lite glad för när man ser på bilden utav mig, det är att bilden av mig är en smått förvirrad. Att folk har olika bilder av mig, och det tycker jag är... Det är ju inte skönt, men det är skönare än att det bara finns en låst bild som man känner sig instängd i. Så att den här förvirringen som finns runt mig, den är jag ändå, i brist på bättre, så är jag faktiskt väldigt nöjd med den. Är det kul att vara ute på turné? Du spelar ju både med din man och din son. Får de följa med på turnén också? Ja. Alltså alla får följa med. Och jag älskar att vara på turné, så att det är jättekul. Vi har bara spelat 3 konserter hittills, och det var helt underbart verkligen att få... Vad är det som är härligt med turnélivet? Jag gillar ju alla aspekterna, men främst är det att möta publiken. Och sen är det att göra saker tillsammans, som man gör på turné. Man gör ju så mycket tillsammans när man är på turné. Och så umgås man ju så mycket, så ofta så sitter alla bara tysta så här. Det tycker jag är jättemysigt. För så umgås man ju inte alltid, om man umgås lite mer intensivt. Då blir det bra hela tiden. Vad gillar jag med? Nej, men det är också att det händer i stunden, du gör det och sen är det borta. Det är också väldigt spännande med live-aspekten, så att säga. Det är något som... Kommer du stanna hemma i Sverige nu då? Ja, alltså hela turnén kommer jag vara runt i Sverige, och det är en lång turné. Så i alla fall, ja, det kommer jag göra. Och sen i sommar vill jag också vara här. Och, ja. Jo. Vad roligt. Vi är så glada att du är här. Är du ska spela. Vad blir nästa sång som du ska spela? Ja, jag ska få spela en sång som heter Famna jorden. Vad handlar den? Jag tycker att flera av låtarna på mitt nya album handlar på sätt och vis om små korta ögonblick när allting faller på plats. Mm. Och den här kanske gör det i viss mån också. Men den här handlar, den kan också handla om ett sånt ögonblick när du bara omfamnar allting och känner att allting är perfekt och faller på plats. Och så kan det inte vara hela tiden. Men om det kan vara så ibland, så tycker jag att det räcker för mig. Tack snälla, vi ser fram emot det. Du får ställa dig i ordning, och så ska jag...